Maria vet precis vilken bil hon vill ha. Men hennes krav är inte helt lätta att uppfylla. Ja, kan vi hjälpa er? Alltså jag vill ha en liten. Okej. Okay. En rätt så liten. Och så ska det vara automat. En liten bil med automat, det är inte så vanligt. Så det är lite svårare att hitta. Kan vi inte titta lite förutsättningslöst och strunta det där med automaten en stund? Och så... Nej, det kan vi inte. Ja, men vi kan väl titta lite. Men sluta. Det är automat jag ska, inget annat. Jag tycker den var för stor. Mm. Tycker jag. Ja, men det är ju så. Så visar de mig en för stor bil. Så jag kände direkt, som vill jag inte ha. Den var ful och den var stor. Och då är vi där igen. Precis som att, den är bra, den är bra. Och så säger de så och så är det inte sant. Precis som jag är Coco Beng. Jag tänker inte ha en sån bil. Jag skojar. Det är så skönt att höra att ni är överens. Ja, vi är helt överens. Jättebra. Ja, jag blir lätt frustrerad över det, att det inte aldrig någonsin går att tillfredsställa de kraven hon har. Det ska vara automat och den ska vara gullig och den ska vara liten och den ska vara vit och den ska vara allting. Så att det är inte så lätt att hänga på alla de där grejerna. Är det inte automat? Nej, nej. Då ska jag inte ha det. Nej. Men då kan du prova. Nej. Trots påtryckningar från både Per och försäljaren så backar inte Maria en millimeter. Hon vet exakt vad hon vill ha. Varför ska du ha automat? För jag ska kunna prata i mobilen. Det är snart förbjudet att prata i mobilen. Nej, det spelar, jag ska ha automat. För du har växlat på din och jag når knappt ner. Och, nej, jag ska ha en automat. Men du kan väl nå ner på en mindre bil? Når du då det. Ja. Jag ska ha automat, så är det bara. Ja, det kan ju bli en konflikt för att jag gör som... Det finns ju massor med exempel på det. Men att jag känner ju att det här ska vi ha eller det här ska vi göra eller så. Och så tycker inte han det, men det blir allt som jag säger ändå. Men om man... manuell och så blåtand, så du slipper hålla i mobilen. Det måste du ha om du tänker just på du den. Du kan väl lära dig köra bil, Maria? Så du kan sluta. Jag ska ha det, det enda kravet jag har. Den blåa är inte automat, men den är jävligt tuff. Mm. Vill du ha det?